först och främst så börjar jag ju med en primer. Lite på med fingrarna så här. Pannan tar jag bara lite. Jag känner aldrig att jag behöver så mycket. Sen så går jag vidare till foundation och då blandar jag två olika. Det är en från Dior som jag faktiskt delar med mamma. Så det är mammas hudfärg. Och sen så har jag min egna som är från Illa Masqua. Så, och så bara blandar jag ut lite så här. Så, och så tar jag över hela ansiktet. Sen så tar jag, jag har den här borsten. Som jag köpte på Makeup Store för ganska länge sedan. Jag tycker den är bra. Man bara duttar in. Jag får en massa hårstrån i vägen. Ja. Så. Och efter min foundation så brukar jag alltid ta lite concealer under ögonen. Pro Long Wear Concealer. Då tar jag med min Beauty Blender och så tar jag på lite vatten på den. Men det är ju typ slut så jag hoppas att det blir bra ändå. Och så tar jag lite så här under ögonen. Och så tar jag här. Vet. Och lite på hakan och näsan och lite i pannan. Sen så bara duttar jag in där. Jag går vidare och till contouring. Då använder jag mig av Missling Beach Please Bronzing and Contouring Powder. Så, och då brukar jag faktiskt använda mig av den här borsten, en sån här borste. Luxy 512 small contouring. Så här ser den ut. Och så tar jag lite. Man bara följer kindbenet så. Så gör jag samma på andra sidan. Så brukar jag alltid dra, alltså kontura lite upp så här. Så brukar jag bara dra upp det så här. Så brukar jag kontura min haka. Och sen så brukar jag alltid ta på näsan. Och jag... Alltså jag brukar faktiskt ta med den här stora borsten och så bara duttar jag liksom så här på så här på sidan. Och jag gör så här. Sen så tar jag lite under näsan. Så här ser min contouring ut. Och efter det så tar jag lite extra concealer då. Där jag tycker det är.
efter contouring tar jag mitt inglottpuder. Det är väldigt matt eller så. Så det torkar, och jag som har är så torr runt näsan och lite så här på hakan. Jag kan inte riktigt ta för mycket där, eller så måste jag smörja med hudkräm. Återfukta väldigt mycket innan så det inte liksom torkar för mycket. Men annars är det väldigt bra tycker jag. Jag håller hela dagen och man blir inte så här, alltså man blir inte helt oljig i ansiktet och så jag tycker ändå om det, även om det gör min hud lite för torr ibland. Så tar jag faktiskt mina ögonbryn. Jag brukar måla dem med den här. Den tycker jag. Jag har haft den här så hur länge som helst. Säkert 5-6 år. Den är jättedryg. Jag brukar ta den så. Och så. Bara fyller jag i. Först börjar jag här. Under. Gör ett streck. Och sen här framme så bara drar jag upp. Som att jag då gillar lite mer buskiga ögonbryn så brukar jag använda mig av den här Brow Tamer från Pixi. Drar mina bryn uppåt liksom så. Och efter ögonbrynen så tar jag ju ögonen. Då använder jag mig först av en primer från NYX. Waterproof Eyeshadow Primer. NYX Proof It. Och den tycker jag om ganska mycket faktiskt. Tycker ögonskuggan blir bra. Det är lätt att jobba med ögonskuggan. När man har den här primern tycker jag. Så dra ut över hela ögonlocket. Lite, lite under. Så. Så tar vi någon ljusare ögonskugga, lite neutral, brun, vit. Jag använder ju mig av min Violet Voss palett. Tycker den har så himla fina ögonskugga. Jag tar den här och så tar jag en lite så här ljusbrun. Den här Abigail, den tänkte jag. Så tar jag bara, alltså, en del, för den är ju ganska ljus. Och jag vill ju ändå att det ska synas lite. Och så tar jag det bara. Jag måste ta den här spegeln. Så tar jag det liksom så. Och sen så byter jag till en annan borste utan något på. Så. Efter den tar jag en sån här plattborste, så tar jag den här vita ögonskuggan där. Så.
Och så bara lägger jag upp det på ögonlocket. Jag gillar att använda mig av samma platta borste. Och så tar jag det i en svart färg. Så här. Och så bara liksom duttar jag i det så. Och så använder jag mig av den istället för en riktig eyeliner. Så när jag liksom har, när jag tycker att det blir bra med borsten, då fyller jag i med eyeliner. Och så bara fyller jag i. Med min eyeliner och jag tänkte jag faktiskt ta på lösfransar, men jag har inga bra. Jag har två paket från Wish och så har de här Glam of Sweden, så jag tänkte testa dem, för de från Wish, alltså, de är så konstiga, kolla. Helt superlånga. Det är, och sen är de, ja. Och sen har ju de med. Men de är också, de är så fula. Varför ser de så konstiga ut? Varför är de så fula? Så jag testar dem. De ser ut så. Så här ser de ut. Ja. En ögonfrans som har lossnat på lite lim. Så. Ögonfransarna. Hoppas de sitter. Så jag tror jag behöver ta på lite eyeliner. Eyeliner, nu har jag tagit på en lösögonfrans också. Jag tänkte bara fylla i det vita lite till, för jag känner att det har blivit lite konstigt nu. Thank you.
Så nu tänkte jag faktiskt ta här under ögonen. Jag fortsätter med samma som jag har över den Abigail. Som ni kan se där. Tar jag bara lite här. Så här. Under ögat. Ögonen och nu tänkte jag faktiskt gå över till läpparna och jag tänkte visa er den här röda läppstiftet. Jag köpte det i Kroatien för typ 30-40 kronor och det är faktiskt väldigt bra. Det heter Long Stay och jag köpte det i Golden Rose heter färgen, Liquid Matte Lipstick. Ja, jag har använt det en gång och det höll alltså hur länge som helst. Så det höll hela dagen, hela natten. Och ja, alltså det torkar men det blir inte sådär torrt och att det typ blir fult och läpparna känns jättetorra och så här liksom. Utan det blir väldigt fint, sitter väldigt fint och så. Men först tänkte jag faktiskt ta en röd lip liner. Använder jag mig av Chanel lip liner. Ska jag se här. Det är så. Och sen så tar jag den här. Long Stay Golden Rose. Det ser ut så här. Då tar jag liksom bara. Så att läpparna ser lite fylligare ut så brukar jag ta lite ljus ögonskugga så i mitten. Jag brukar använda mig av den här. Jag köpte den på Pretty Little Thing, tror jag. Den i färgen Halo. Ska vi se här. Och då tar jag liksom bara lite. Jag tänkte avsluta med att ta highlighter. Då använder jag mig av Sleek Makeup. Väldigt fin palett tycker jag. Jag älskar den guldiga färgen. Jag använder mig av den här borsten. Från Luxy 560 Medium Fan. Och då bara tar jag på ganska mycket för jag tycker det är nice.
är resultatet